byte. Titta vilka slankar och muskulösa kroppar. Perfekt balanserade av deras svansar. Svansen justeras hela tiden medan raptorn smidigt tar sig framåt. Det är graciöst men livsfarligt. Jag skulle inte vilja möta någon i mörkret. Ser ni deras armar? Ser ni att de viker ihop dem, hur de är vinklade i armen? Påminner er om någonting? Okej, vi kommer tillbaka till det här. Glöm inte det här. Det som jag tycker är mest fascinerande med raptorerna, det är deras koncentration. Lägg märke till när de går så rör sig knappt deras huvuden och blicken förblir fixerad vid målet framför dem. Men när det behövs, då är de snabba och rörliga. Intelligenta för vad du sa. I vanliga fall så tror jag att en större hjärna är intelligentare djur. Men vad gäller raptorerna så är det kvalitet, inte kvantitet som är. Vi färdas genom tid. Miljontals år flyger förbi tills vi kommer till mitten av kritaperioden, där något nytt har tillkommit i landskapen av barrträd och ormbungar. Nämligen blommor. Tänker ni? Ända till nu har ingen levande varelse på jorden någonsin sett färgen av utslagna blommor. Men nu, med blommornas ankomst, så börjar det likna den där vi var i. Ja, någonting åt det hållet i alla fall. Hur gick det där till? Ja, det beror på insekter. Det fungerar så här. Insekter har hela tiden funnits. Miljontals år före dinosaurierna. Men de har inte haft någonting med pollinering att göra. Ja, växter har befruktats via vind eller vatten. Men nu, under kritaperioden, så upptäcker de ett elegant sätt. Insekter har hela tiden livnärt sig med blommor. Men nu så börjar de föra med sig pollen från en växt till en annan. Ja, det fungerar bra för växterna, så de börjar belöna insekterna med välsmakande nektar. Det gör att insekterna vill komma tillbaks. Det blir deras sätt att locka till sig fler och fler. Och sen börjar de konkurrera med varandra med hjälp av färg. Och det är det som är blommorna. Om du var en attraktiv växt, då blomstrade du. Så
se på mig här, jag är röd. Nej, strunt till honom. Se här, jag är gul. Eller jag är rosa. Och ju fler blommor, desto fler insekter. Ju fler insekter, desto fler blommor. Och det är så koevolutionen, eller utveckling genom samarbete fungerar. Och det här är ett av de bästa exemplen. Vi ser fler sorters insekter komma till på grund av alla blommor. Bin, getingar, humlor, fjärilar. Mirakel av naturlig ingenjörskonst perfekt utvecklad för att livnära sig blommor som belönar dem med välsmakande nektar och lysande färg. Det är naturen när det är som mest perfekt. Eller nästan perfekt. Så det är alltså det som blommorna är. Det är fortplantnings lockvaror. De är till för att locka till sig rätt sorts uppmärksamhet. Lite grann som vi har parfym eller sportbilar. Och djuren har de också. Och dinosaurierna. De hade dem i allra högsta grad. Torosaurus. Den majestätiska tjuren i den förhistoriska världen. Och den enorma kragen i hans fortplantningslockvaror. Hans horn och krage ger honom status bland sina gelikar. Han har den största skallet landdjur haft, någonsin. Men ändå, han är rätt social. Han gillar att umgås i grupp. Hannar som den här dominerar jorden. Och den här killen, han är verkligen herre på täppa. Men så stor skalle. Med all den säkerheten George ger, vad i hela världen skulle kunna hota Tyrannosaurusarna? Inte mycket. Förutom en annan Tyrannosaurus. Utmana hans auktoritet som ledare för flocken. Att slåss är vanligtvis den sista utvägen för en Tyrannosaurus. I vanliga fall är början tävling att visa upp sig. Men de här två ser ut som om de verkligen kommer drabba samman.